kom ju alltså till AIK utan att ha spelat en tävlingsmatch sen i november 2014. Här Prodell för Elfsborg med reducering. Och nu rasar bollarna in i matchen. Det är ju generellt så att man är väldigt känslig just när man har gjort mål också. Här är AIK inte alls med ett inspel, inlägg och en flick av Jebali och sen kommer Prodell helt repot bort. Lite svårt att se här med tanke på röken från borta sektionen, men Jebali får en liten touch här. Stöter den bollen vidare mot Prodell. Alla kollade ut mot assisterande domare, men flaggan stannade nere och Elfsborg reducerade.